Jo, E69, 100 gram kinakabred, inhaler 3,2 milligram yarn. For mga ppm yarn, inhaler 100 gram of data kinakabred. So har vi other då. So har vi antingen vi omvandlar 100 gram till milligram eller milligram till gram, men det är lättare kanske, det är lite bara svårare. Så har vi 100 multiplicerat med 1000 milligram nu då. Eller 10 upphöjt till 5 milligram. Och det är vår hela. Okej, okay. Och då tar vi delen. Delen är 3,2 milligram, så andelen lika med 3,2 milligram. Vi delar med 10 upphöjt till 5. Om vi flyttar den här nu då, 5 gånger, så 3,2, så har vi 1, 2, 3, 4, 5. 0,000032. Och det ska vara i ppm, så multiplicerar vi den med 0,00032. Det är 10 upphöjt till 5, 10 upphöjt till 6, därför är det 1 miljon. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 32 ppm. Det finns ett annat sätt. Andelen är lika med 3,2 milligram. Dividera med 10 upphöjt till 5 milligram. Och sen multiplicerar man 10 upphöjt till 6 direkt, inte 16. 10 upphöjt till 6. Direkt. Så att den här och den där, det är bara 10 upphöjt till 1 egentligen nu. Så ni kan räkna 3,2 multiplicera med 10, det blir 32 ppm. Jag skulle skriva här också ppm. 1 miljon ppm. Hur man löser det på annat sätt då? Finns det ett annat sätt att lösa? Ja, det finns det säkert. Andelen? Nej, det finns inget annat. Andelen är hela tiden delen av det hela. Ja, det finns inget annat sätt. Men den här är bra att göra utan mina räknare. Om ni vill inte flytta kommatecken åt vänster och sen flytta kommatecken åt höger igen, så den här är ett jättebra sätt att göra.